Välkommen till den här filmen, nummer 107. Vi befinner oss i Moseldalen. Alltså vi är så förtjusta i Moseldalen. Vi åker till Korsen, letar apotek och hamnar på frivilliga brandkårens lilla festlighet. Himla mysigt. Och Korsen var också en väldigt fin stad. Så häng med och kolla på det. Här kommer lilla Moseltrafiken. Undrar om de stannar liksom då eller om de bara åker runt. Runt fären. Ja, då verkar de åka runt då. Den där båten. Nej, det var runt tur. Det verkar ju som att det är lite skördning på gång. Det är kanske därför det är så himla mycket traktorer. Det var en kvinna som tog lite klasa från sin där. Ja. Hon hade en restaurang eller något. Ja. Så tog hon av bara. Såg du inte dem? Nej. För det var precis efter det som du sa. Nu kanske det är skördning. Ja, jo, men det kanske är hon som står på stege. Ja, det gjorde hon. Ja, precis. Det såg jag ju. Jag såg inte att du tänkte på att det var restaurang. Så är det ju säkert att många är här för att smaka på vinet som håller på att skördas. Där uppe är något häftigt slott. Ser du? Hur kommer man upp dit med helikopter? Det värsta James Bond-slottet. Det blir man ju nyfiken på. Ja, där var ju Korsen. Stod en skylt. Ja. Hoppas de har någon dunderkur nu för urinvägsinfektion. Eller att de har någon kontakt med läkare som man kan... Som kan man kan få utskrivet. Här är då Korsen. Också tips på fin stad. Vi måste hitta en parkering. Ja. Men vi måste väl först se var det här apoteket är. Det ser ju. Ja, det är lite bit. Ja. För vi är fortfarande i Tyskland och får inte använda elskoten. Så då får jag ta cykeln. Men än så länge leder ju Beilstein, om man säger så. Oh, det var en lapptäckeväg här. Oh. Korsen alltså. Kolla, här var ju staden på andra sidan där. Wow. Så coolt. Kolla. Korsen alltså. Gud så mysigt. Ja, det är lördag, det är lördag. Värsta marknaden här nere eller någonting. Eller? Oj, eller B-garden eller vad är det där nere? Där kan vi nog få en sån här wurst att äta faktiskt. Dit kan vi gå sen. Vad mysigt. Det är apoteket. Yes. Då är det bara att hitta en parkeringsplats då. Ja. Och här vågar man ju inte köra in i
till något parkeringsgarage riktigt. Det här är på tyget. Ja. Här har vi P. Yes. Här har vi också P. Nej. Ja, nu ser jag där vilken. Ja. Vad är ingången då? För där fanns, men det kanske inte fanns någon ledig förstås. Ja. Ja, vi får cykla dit helt enkelt. Parkplats, parkplats. In där. Ska jag köra in här? Ja, det står parkplats. Jag förstår det, men det kanske är jävligt trångt. Ja. Nej, okej. Okay. Här är City Parkplats. Ja, det är väl perfekt att stå där längs med muren. Eller här nere. De Mauer, De Mauer. Eller här kanske vi ska stå. Eller här, i loppen. Ja. Om det finns plats, absolut. Det finns ju parkeringar. Ja, vi hittar nog någon. Får man köra in här, eller betyder det att man inte får köra in här? Det där får du nog inte köra in. Nej, där kör man nu. Och där hade vi en, precis där kan vi ta. Ja. En handikapp, där tar vi. Yes. Det blev inte så långt. Nej, men jag måste ha cykeln i alla fall. Men tror du verkligen att du kan cykla här ute? Ja. Jag orkar inte gå med mina ben idag. Här har frivilliga brandkåren värsta partyt. Vi hoppas ju att de ska ha korv kanske. Här är också en liten Moselwein Express. We'll be right back.
Ja gud, det är klart vi ska ha rökforell. Ja. Det var fullt i det här tåget. Titta, då åker de in på gågatan och allting. Ja, vi får se om vi får plats nästa gång då. Köp till mig också, slipper jag stå i kö. Jag köper okej. Nu letar vi efter en bankomat. Jag ska gå den här vägen. Ja. Und Themen der Stadt und der Region. Mit der Verleihung der Stadtrechte bekam Cochem im 14. Jahrhundert auch eine schützende Stadtmauer. Diese ist noch an wenigen Punkten im Original erhalten und sichtbar.
Menschen aus den Fluten retten musste und der wollte sich dankbar zeigen. 10 Mark wären schon okay, sagte da der Mattes. Er hätte aber nur 20 Mark, entgegnete da der Gerettete. Da stieß Mattes ihn zurück ins Wasser, rettete ihn nochmal und nahm dann dankend die 20 Mark. Du vill inte säga någonting nu. Gissa att jag filmar. Ja. Det här är någon som är sugen på... Det ser ut som vi fick burkskinka. Ja. Inlagd i gelé. Inlagd i gelé burkskinka. Det var helt okej. Kanske inte det bästa jag ätit. Luxemburg då.
Snabbaste rutten är människor. Trier och Luxemburg. Trier är typ Tysklands äldsta stad. Om det inte är det så kommer jag ju skriva det sen. Nu trasslar du in dig så då.
nedförsbacke. Space Beats. No.